tänker i månens ljus. Tomten är på väg med klappar till ett hus. Han är tillbaka i en renarna väck. Kvar står bara hans julklappsäck. Han ser sig förvånad om efter djuren. Då ser han två skyltar som sitter på muren. På den ena står det Securitas vakt. På den andra, de djur som står här går till slakt. Tomten tänker, otur som fan, av alla ställen hamnar man på skan. Men det är väl ingen fara och färde, då jobbar väl inte här den 24. Det gör de, förstår han när han hör skriken. Tomten rusar in i fabriken. Och bands i den renarna, åh vilken pers. En efter en blir förvandlad till färs. Tomten blir arg och slänger vanten och svingar sig vikt upp på kanten. Det är halt och blodigt, han har dålig balans. Han får tag i den sista renens svans. Han träffas av maskinens roterande ägg. Det sista man ser är hans bländvita skägg. Gläns över sjö och strand. Tomten säljs som isterband.